Vi har lite frågor. Vi är från Gamstans TV. Okej. Okay. När började du jobba här? Jag började jobba här i september 2011. Öppnade vi Gamlestadens boende. Ja, det började. Ja. Okej. Vill du prata om dig själv? Det får ju bli en ganska så förkortad version, för jag är 53 år, så det är många år och mycket att berätta om. Men om jag ska ta lite min familj och mig själv, så är jag gift och har två barn. Min fru kommer från Kanarierna. Och jag är utbildad socionom sedan 1992. Och har arbetat främst med flyktingar och invandrare och dylikt. Som flyktingsekreterare, ungdomshandledare etc. De sista kan man säga 20 åren. Ja, det är ett roligt jobb. Det är ett mycket roligt och givande och stimulerande arbete. Jag känner mig väldigt lycklig över att få ha ett sånt härligt arbete och kunna gå till här på Gamlestadens skola. Tack så mycket, Mattis.